Snart kommer en rolig och intressant film ha sin premiär i Nyfinsk filmserie. Filmen heter Sällskapsspelet och idag ska vi prata lite mer om filmen. Jag är Milka och jobbar som filmansvarig vid Finlandsinstitutet och jag har med mig Karin, vår filmassistent, och via länk från Los Angeles, Christian Hillborg. Välkommen. Tack, Kitty. Sällskapsspelet handlar ju om ett gammalt kompisgäng som samlas för att tillbringa en helg tillsammans ute i en fin villa i skärgården. Och man kan väl säga att det är en hel del saker som går fel under den här helgen, och det gamla förflutna kommer upp ganska mycket, och det finns en hel del grejer som inte kanske gänget har processat tillsammans så mycket. Christian, din roll heter ju Mikael och han är pojkvän till en av gängets tjejer, Veronica. Och Mika är då en svensk skådespelare som har blivit känd runt om i världen. Och det här gänget, hela kompisgänget, känner också igen honom genast från olika serier och så vidare. Men ingen vet då att du ska vara med här under den här helgen, och när du dyker upp så blir det genast ganska så här spänd stämning där. Men kan du berätta lite mer om din roll Mikael och hur det var att spela honom? Ja, alltså Mikael är en ung man, kan man säga, som har haft det ganska lätt för sig ändå. Han har ju rört sig obehindrat i världen, och jag tror att han är väldigt fast i sin egen form, identitet, och han ser hans talanger också lite en distraktion från att egentligen ta hand om någonting viktigt i sitt liv, att leva livet. Istället fokuserar han på det här perfekta livet. Allting handlar väldigt mycket om självbild för honom. För alla egentligen i filmen. Fast igen har vi skrivit honom på det sättet att det är väldigt tydligt att det handlar om självbild, och handlar om att han representerar någonting hela tiden. Det är som alla gör i filmen, tycker jag. Men det är väldigt lätt, det är så mycket lättare att ta på att han är skådespelare och att han är svensk i en finsk kontext, liksom. Det blir en sån alltså flykt och rädsla av att inte bli validerad och bekräftad. Det är väldigt vanligt liksom tema i hans liv, som också överkompenserar mycket, som faller in i, vad ska man säga, stereotypen av en framgångsrik, skrytig, ängslig PK-svensk kanske. Ja, som gör lite för mycket och vill lite för mycket. Men det var en liten resa att spela honom faktiskt. Och första dagen jag kom dit fick jag liksom springa naken och bada bastu och hugga ved och dricka massa vodka. Vatten i vodkaflaskan. Men det var liksom, det var väldigt tydligt att jag första dagen i Finland liksom. Nej, det var otroligt lärorik och rolig erfarenhet. Och få spela honom, sen hela produktionen var också otroligt givande på många sätt. Ja. Filmen tar ju upp många stereotyper som du har nämnt här. Men var du bekant med dessa stereotyper som finländare kanske har mot svenska män? Du sa att din karaktär är ju liksom väldigt framgångsrik, liksom superhunk, och det är lite svårt för de finländska män att liksom förhålla sig till Mikas karaktär kanske. Men var du bekant med den här stereotypen som finns? Ja, det finns, ja absolut. Det finns väldigt icke-försynta och mindre ödmjuka svenskar. Det finns i min bransch. Så visst, jag tog väl lite... Jag hade väl lite liksom förkunskap och erfarenhet av personer jag träffat genom åren som är svenskar, speciellt också här i Los Angeles. Jag kan inte nämna någon, men det är också att man bygger upp en idé om sig själv, men också att man har en tydlig attityd till livet och till folk omkring sig. Sådär. Nej, men det kunde jag känna igen. Ja, liksom. Och hur passar det här ihop med eventuella stereotyper som svenskar har mot finländska män?
Ja, alltså, ja, hur ser vi finländska män? Det är ju rätt så intressant. Jag tycker ju Eros karaktär är väldigt liksom, det var ju på något sätt Mikaels nemesis, Herde. Och Herde är ju liksom kanske en stereotyp av en finsk man då i svenska folks ögon på ett sätt. Den här liksom liten tungsint melankolisk snusmumrik kanske. Eller någon fåordig, okänd soldat. Herde var ju ändå ganska pratsam och ganska komisk. Ja, precis. Nej, men han var ju lite så här glad i alkoholen, men lite kanske lite, och det är väl också lite en fördom svenska har om finländare liksom. Men också lite hetlevrad. Som Lilla My eller något sånt där. Men det är ändå roligt med filmen, tycker jag, att liksom, även om det tar upp så många stereotyper, så finns det liksom ganska mycket liksom under ytan när man tittar på de olika karaktärerna. Oh ja. Det finns en, precis, det är liksom en rotad men melankoli. Jag tycker att Jenny Toivonen tar liksom omfamnar och använder sig av melankoli på ett vördnadsfullt sätt jämfört med liksom charismatic. Men jag ska helt ärlig, för att det är så enkelt att vara man melankolisk och sådana saker. Men här är det liksom på liksom på ett sånt mer suveränt och finare sätt, tycker jag. Finsmakt och bra. Det är härligt när man känner de här melankoliska delarna. Nej, jag tyckte också filmen var, den var liksom djup, den berörde en djupt, samtidigt som den var väldigt rolig och lättsam liksom. Det var, fanns två sidor. Eller hur, ja. Men om vi går tillbaka till skillnader lite mellan länderna, så du har ju jobbat i Finland och i Sverige, och jag antar att du jobbar också nu i Los Angeles och har jobbat lite runt om i världen, så vilka skillnader finns det mellan de här olika ländernas kanske sätt att arbeta just kring film? Eller finns det några skillnader överhuvudtaget? Inte så mycket. Alltså jag har inte jobbat så mycket här. Det var, har ju varit en någon konstig virus som har spritt sig i världen. Så har inte varit. Men så här ligger liksom industrin ner lite i alla fall. Börjar hända lite mer nu. Men senast jobbade här, vi gjorde en film med Tim Cumming som nu är alltså, den hade premiär bara förra veckan på Berlinale. Då var det väldigt så här, som var kul. Det blev liksom, det var liksom så här lekfullt. Det kändes som att vi var vänner som gjorde film. Och så upplevde jag det verkligen i Finland. För det är första gången jag jobbade, liksom jobbat i Finland. Men det var otroligt, alltså ett sånt omhändertagande. Det säger att alla som frågar hur var det jobbat i Finland. Det var liksom, jag har aldrig upplevt så mycket, så fin, så liksom, sån omsorg i en produktion som när, när jag jobbar med Toffi Films. Allt från produktion till liksom all teknik och catering och alltså, location och skådespelare och såna saker. Så det var och det finns ju liksom, vi, jag tror att det är ju otroligt att vara på set och jobba så här. Det är ju otroligt, det är tidskrävande och kräver mycket planering och såna saker, framförallt nu. Men så då är det väldigt viktigt att det finns en god stämning och så där. Att det är lek blandat med allvar. Och så kändes det verkligen i Sverige är det liksom, kan det ibland vara lite så här, kneg, helt ärligt. Och samma sak i London också, kan det vara lite så där, man kommer in och jobbar. Så. Men och det var, jag, också, jag hade liksom inga förväntningar på att det skulle vara i Finland, men det var otroligt, otroligt härligt att jobba. Jag hoppas att jag gör det igen. Bra betyg. Ja, kul att höra. Men om vi fortsätter lite kring filmen och det här med att en Hollywood-hunk som kommer och besöker ett gammalt kompisgäng. För mig i alla fall var det jätte, liksom, lätt att känna igen mig i liksom, den här situationen, hur det är med att om någon utomstående
kommer och deltar i något som liksom kanske annars skulle kännas väldigt liksom intimt. Så om vi tänker om ett svenskt kompisgäng och en Hollywoodstar kommer och besöker ett sånt gäng, så är liksom dynamiken likadan som det var i filmen? Ja, lite, ja, det är det faktiskt. Jag har sprungit på lite Hollywoodstjärnor här till exempel, och i svenskt gäng till exempel. De som vi känner till, tror jag, svenska Hollywoodstjärnorna. Mm. Och det blir väldigt mycket fokus då. Så vänder man sig till en långreslig svensk Hollywoodstjärna och tittar på hans håll. Lyssnar på vad han har att säga. Även om man kanske inte har jättebra sånt, så blir jag sig på och lyssnar. Det är lite intressant tycker jag. Att det liksom finns en sån här... gemensamt där. En sån riktning liksom, till en och samma person. Mm. Men det kan ju vara också för att här i Hollywood, eller så är man här i Los Angeles, så lever man ett annat liv. Det är ju också väldigt ensamt. Jag tror att man är mycket att man måste representera, alltså presentera sig själv och idén om sig själv hela tiden, såna saker. Så att sen när det väl är i Sverige, i en sån kontext i Sverige, så är ju svenskarna bara för låtsas som inte ser och inte bryr sig. De är ju bara så töntiga svenskar där, tycker jag. När det är så här, men jag bryr mig inte alls om. Så. Men jag träffade till exempel Owen Wilson en gång, och jag blev så här, starstruck, och ville prata med honom. Jag kommer inte ihåg vad jag sa, men jag sa en massa... Jag gjorde väl bort mig jättemycket, men då sa han så att han tyckte väldigt mycket om att vara i Sverige för att folk inte brydde sig så mycket. Och då kände jag så här, okej, nu ska jag gå då. Så vi gick jag backa sakta bakåt. Men det är väl så det är, tror jag, att det är liksom... Jag har hört en historia om Will Ferrell, liksom låtsas prata svenska när amerikaner känner igen honom i Sverige. Och de bara, nej, det var någon historia. Nej, det var inte han. It's not him, hade rik amerikanska mannen tillbaka. Att han steg fram. Så att det är i Skandinavien, tror jag, många av de där kändisarna får liksom hålls i fred. På vad är fred? Det är säkert så. Men för att komma tillbaka till din fråga egentligen, så tycker jag väl att det är uppenbart att det finns en något sensationellt. Mm. Hur är det så i Finland? Det känns som att det är lite både och, kanske. Men bollar över frågan. Ja, det var en bra fråga. Jag tror att finländare är mycket likadana, alltså, apropå att hålla coronadistans även när det inte är någon pandemi, både liksom fysiskt och mentalt. Man har jättemycket respekt för liksom den andra personen, oavsett hur liksom välkänd den är. Mm. Så det är ju mycket likadant när man tänker om hur svenskarna kanske... Och man är ju lite blyg liksom. Ja. Och man vill inte störa. Nej, man vill inte störa, nej. Nej. Så är svenskar också, fast det är många som också, när man väljer det här yrket, så blir man ju egentligen en person som kan vara i centrum och liksom, eller lite både och. Det finns också både och. Så det är så intressant att se. Liksom, vi har bägge i både Sverige och Finland. Så slå hål på den här myten nu. Det är bra. Vi betonar våra likheter istället för skillnader. Ja, exakt. Mm. Ja, men innan vi slutar så måste vi också få höra lite mer om hurdana erfarenheter du har av Finland och sådär utanför jobbet. Kanske kommer du ihåg första gången du har fått liksom en ordentlig erfarenhet av Finland, och vad hände då, eller den finska kulturen kanske? Ja, alltså, ja, det var länge sedan faktiskt. Jag faktiskt åkte, jag levde ett förhållande med en tjej som hade finska föräldrar, och hennes pappa Raymond, kommer jag ihåg, var en man som jag blev väldigt... Så jag tyckte det var så fascinerande. Han lyssnade väldigt mycket på Olavi Virta och Harmony Sisters. Nu har tyvärr Raymond gått bort och hans bror gått bort. Och de, liksom,
Men hans bror var väldigt rolig. Han gav en mittenfinger till första han gjorde när jag kom dit. Så det var verkligen såhär, okej. Och sa ingenting. Och sen så satt jag och Raymond och hade min första gång jag var i Finland. Så den kvällen satt jag och liksom, hade han lite långt drinkig och lite Vanna Tallinn och sånt där. Och jag var ung. Så jag kunde inte dricka så mycket sånt. Det gick väldigt fort för mig. Precis som i Särapelli. Så att jag var tvungen när jag gick och la mig, så kände jag att uff, det här kommer inte jag kunna ha kvar i magen. Så jag öppnade upp fönstret och spydde rakt ut från livsstugan. Men jag undrar, hur reagerar man på det? Att det första någon gör när man träffar den är visar mitt finger. Nej, men alltså det slutade inte där, för att jag tänkte så här, det var lite jobbigt. Han ville ju inte, han sa ju, han visade mitt finger. Men sen på morgonen efter jag hade liksom, när jag kom upp, ja, då kom han ut, han kom förbi husknuten, så sa han, jag tror jag nog såg att du spydde ut ur fönstret igår. Ja, absolut. Så gav han välkommen till Finland. Det var mitt första möte med Finland. Okej. Okay. Sen har jag varit uppe i Kuopio och ätit kalakukko och bastat. Och mycket finlandsbåt har jag också gjort, så att säga. Eller så. Men, och har väldigt mycket vänner i Sverige från Finland. Så där, goda vänner som... Det blev en intressant liksom reklamfilm. Välkommen till Finland. Ja, men... ja. Nej, men så jag kände mig väldigt hemma. När jag väl kom till Helsingfors och filmade där igår. när Finland är här, även här hemma har jag med mig liksom Artic och Itala och allt såna. Det är en del av mig, känner jag. Jag fick av produktionen fick jag en massa sån här, en bok om hur du gifter dig med en finsk kvinna. men det är inte så. men det finns otroligt... jag är otroligt kär i Finland som land, så det är... kommer att vara gift med Finland som svensk. Vad vackert. Härligt. Då får vi väl säga tack till dig, Christian. Tack själv. Och tack till er alla som har tittat på intervjun. Mer material om filmen Sällskapsspel finns på våra hemsidor och också på alla våra sociala mediekanaler. Tusen tack igen, Christian. Och alla tack, andra. Tackar. Tack. Ja, ha det bra. Hej då. Tack, hej.